Larsmo hantverkarförening firar i år 10-årsjubileum. Och i samband med det så har det en utställning. Karin Kronqvist, ordförande. Hur blev föreningen till? Det var på initiativ av vävarna vid Grevvävstation. De tyckte att en hantverkarförening behövde bildas för att kommunen hade ju haft en ledare anställd vid vävstation. Men de slutade med det och så ville de fortsätta. Så bildas det en förening på 89. Mm. Hur många medlemmar är ni? Vi är ungefär 100 idag. Har du varit ordförande från första början eller? Nej, jag är den fjärde ordförande. Jag har varit ordförande sedan 97. Mm. Kommer du ihåg vem som blev första ordförande? Det var Ulla Inlund som var till först. Mm. Och sen var det på 92 så var Camilla Nynäs och från 93 var Ralf Nygård. Mm. Och du kom in i bilden från början eller har du? Jag var nog medlem från början men i styrelsen har jag varit kanske sen 91 eller 92. Mm. Mm. Har du alltid varit intresserad av hantverk? Nå, till en viss del men inte jag ju tillverka och varit så aktiv för under det senare året. Mm. Vad tycker du är roligast inom hantverk? Nå, det som jag tycker är viktigt och roligt så är ju att göra produkter som från början. Mm. Riktigt som att man har ett vissa grundmaterial förstås. Mm. Och riktigt lagar ända från början. Vilka saker gör ni inom hantverkarföreningen? No, vi gör nog allt möjligt. Det som vid det här träsaker och vävd och målad och allt. Mm. Allt möjligt nu som ryms under hantverk. Mm. Toningen som är här bakom då? Ja, toning är ju ett av det här hantverken som är riktigt från början. Och nu har vi en kurs, en kort kurs i toning. Och vi har lagat den här tavlan, alla kursdeltagarna. Jaha, för det här jubileet då? Ja, just för det här jubileet. Mm. Nina Stenman, sekreterare. Vad tycker du bäst om hantverkeriet? Jag tycker att det är ett bra komplement till andra arbeten som man har. Att det ger en omväxling och ett sätt att vara kreativ på ett annat sätt än till exempel kontorsarbete och sånt. Har du varit länge sekreterare? Ett drygt år. Och så har du också varit lärare inom hantverkarföreningen. Vill du berätta om det? Vi har ju de här olika kortkurserna som vi har ordnat de senaste åren. Och då hade vi i hösten 97 så hade vi en korgmålningskurs. Eller vi målade med äggoljetempera som färg. Och så har vi haft även andra sådana kortkurser. Vi har haft två ändstickning då vi har stickat med en liten annan teknik och så knivkurs och sådana här kortkurser. Så vi har haft olika lärare för de här, inhyrda lärare för de här olika kurserna. Mm. Så finns det några böcker här, Karin? Vad är det för någonting? Det här är handgjorda böcker. Olika storlekar. Vi hade en kurs, en arbetskurs. Mm. Så hade vi, av föreningens medlemmar hade vi några som var med. Och det här är nog Alstaravin. Mm. Allting är handgjort. Ja, nu är det ju. Nu är färgade de här pärmarna och sydd för hand. Mm. Mm. Så ser jag att det är några vävarbeten också. Är det blivit gjort på vävstation? Det här har väl inte blivit gjort på vävstation, men vi har ju nog ganska mycket vävda produkter då vi har våra försäljningar. Mm. Så en del av det som är vid vävstation. Kanske jag var ännu mer riktigt från början, de här vävprodukterna. Mm. Nå, er verksamhet annars då? Marknader till exempel? Ja, vi har ju det här, vår största satsning är ju det här kakormarknaden. Som ju drar mycket försäljare och mycket publik. Så är ju nog
en stor sak för oss. När är den då? Ungefär första fredagen i juli. Mm. Och vilka är det som är där då? Nej, vi som arrangör förstås, och så kommer det ju hantverkare. Och det är inte en hantverkarmarknad utan en kvällsmarknad, så vem som helst får komma. Vi har mycket hembakt och förstås mycket hantverk och godis och korvgrillning och bilkastning och allt möjligt. Nå, till exempel djurförsäljningen då? Var är den? Men här har vi vid Martagården i Holm. Och här, ungefär en månad har vi ju öppet. Och har ni försäljning under sommaren också? Ja, vi brukar ha ungefär från mitten på juni till mitten på augusti. Vem är det som är där då och sköter rulljanserna? Är det ni? Ja, vi har alltid haft en anställd. Så det är ju en stor kostnad för oss att vi har 3-4 månader per år en anställd. Det här alstren som finns här, Nina, vilka är det som har gjort dem? Det är nog främst amatörer som har det som bisyssla och hobby. Som vill göra lite mera hantverk än för eget bruk. Och då kan också lägga till försäljning. Nå, när de gör de här alstren, var håller ni till då? Nå, de flesta så gör ju sina saker hemma. Men då har vi ju också gjort det på kurser. Och sådana små kvällstunder som vi har kunnat träffas det här styrelsen och gjort olika saker. Nå, har ni tänkt något vidare vad ni ska göra efter det här då? Jubileumsutställningen och kakormarknaden och det. Några nya program till hösten? Vi håller fast vid de här kortkurserna våra och tar emot förslag till kurser. Och vi öppnar för alla förslag. Om någon har intresse för en viss sak som de skulle vilja lära sig, så hör vi efter någon kursdragare och så har vi olika kurser då. Så vi, lite till jul har vi tänkt på någon ljusstöpning eventuellt, om det finns intresse. Kan man ta kontakt med er då och göra sina förslag? Jo, det går nog bra. Vi är tacksamma för alla vinkar vi får. Vad har ni som närmast efter den här jubileumsutställningen nu då? Vi har morsdagsmarknaden i början på maj, som vi har haft i 2 år nu. Som vi menar fortsätta med. Då har vi ju blommor till mor och hantverk och bakverk. Och vi håller till i Martagården då. Är det länge på förhörande eller bara helst lugna före? Fredag kväll och lördag före. Så har ni haft några hobby- och hantverkardagar för barn? Kan ni berätta lite närmare om det? Ja, vi har haft hobby- och hantverkardagar för barn 2 gånger per år i samband med fritidsveckorna. Vi har nog haft kanske 8 dagar, allt som allt. Och vi har haft barn från 6 år uppåt. Och vi har då gjort 4-5 olika sorter per dag. Och så har de fått mat och vissa maträtter har de varit med och lagat själv, till exempel pizza. Jaha, just så. Har det varit mycket barn med? Vi har haft som mest så har vi haft upp till 60 barn. Som har då delat på olika stationer. Ungefär 10 barn vid varje station. Som har fått göra olika saker där. Hur orkar ni med det då? Nej, både si och så med det här orken. Vi har ju varit onödigt lite fullvuxna som har varit med. Och det här editorkan så slår ju till allt som oftast. Så här efterlyser vi ju mera medhjälpare och nya idéer just för det här barnen. Men vad har barnen tyckt själva då? Jag tror nog att de har tyckt att det var roligt och intressant. Men jag kan säga de sista åren så har jag kanske koncentrerat sig i den här yngre skaran barn. Att då har det kanske varit lite svårare med att hitta hantverk som är anpassat till just dem. Och kanske känns tungt ifall det var för svåra saker. Men att nu tror jag de har varit glada då jag fått vara hemma presenter till mor och far, till morsdag och farsdag, påsk och jul. Ska det bli några barndagar i år? Vi hoppar över det nu på våren. Men har vi energi och idéer till hösten så nu fortsätter vi väl. För nu har vi ju tyckt att det har varit roligt och det vi har hållit på med.
Finns det något annat som ni har tänkt ni ska göra i framtiden? Jag har provat på att få på en sån här gruppresa i höstas före julen till Stundars och till loftet i Vasa och se lite på hantverk, och vi är nog öppna för förslag till exempel att få på olika mässor eller, eller någon annan sån hantverksevenemang som ordnas. Att finns idéer och intresserade, så är vi nog villiga att ordna någon sorts resa eller något liknande. Mm. Precis det. Ja, och Hantverkarföreningens jubileumsutställning är öppen under hela april månad på huvudbiblioteket här i Holm under bibliotekets öppethållningstider.